Tja, välkommen till mig GTA Online. Idag är jag förtidsvärt taggad. Vi kör ett ryssrace, men sen så läser man så står Need for Speed Carbon. Och kolla väg, det här är typ Need for Speed Carbon. Alltså, jag är taggad. Vi kör sports. Jag tänker köra vår Ferrari. Vi kör vår Aston här bilen. Ja, alltså jag lovar, den är mysig. Vilka andra sportbilar har vi? Vi har ju typ Elegin och lite andra sköna bilar. Åh, oh, nej, snabbt! Okej, jag bara hör klockan tickar ner. Sista sekund fick vi den. Alltså, Need for Speed Carbon. Kommer någon ihåg det spelet? När kom det? 2006? 2007? 2008 senast? Kan inte ha kommit efter 2008. Eller innan... Efter 2000... Ja, nej, det kan inte ha gjort. Det spelet dock. Det var fett legit. Alltså, det kom precis efter... Var det Most Wanted som kom innan det, va? Ja, det var det. Jag tror det var det. Och sen så kom Carbon. Och det var fett kul. Alltså, det man gjorde... Man var ju uppe liksom i typ... Som det här, då. Alltså, uppe i... Okej. Här är början. Alla fick smaka. Man var uppe i typ så här något coolt. Jag kommer inte ihåg i stad. Jag tror inte man baserade på någon stad. Det var så här Need for Speed stad liksom. Så det var så här de bara gjorde sin egen grej, vilket jag gillar. Hello bilen. Alltså vilket race. Och sen så handlar det om att man var så här slut över Sweetwater gick det där till kompis. Och sen så handlar det om att man så här ta över stan liksom. Alltså på riktigt ta över stan. Det fanns massa andra så här rival crews. Och man kunde racea, ta över deras mark liksom och sen så bygga sig typ en podium och så här ta över allting. Och det var fett kul. Och då var det i alla fall det som speciellt med det spelet var att när man skulle säga uppgörelse liksom, när man skulle racea bossfight, då var man uppe så här i canyons som var uppe typ såna här vägar vi kör på nu alltså, med så här stup på typ så här flera hundra meter ner till botten. Har ni sett Tokyo Drift filmen sista racet, ni vet, när de kör mot Drift King eller DK Donkey Kong, precis så är det alltså. Och det var så fett. Jag undrar om inte spelet kommer ut typ i samband med filmen alltså, kanske. Alltså det var i alla fall så coolt. Och så körde man uppe så här på läskiga, alltså på den vägen, vet ni hur läskiga de var? Alltså det var ju mörda vägen. Så var det såhär coolt typ, så här, lite såhär samma feeling som nu. Alltså det är verkligen såhär Need for Speed Carbon typ. Fast inte lika farligt. Men jag får verkligen Need for Speed Carbon feeling. Det är nice. Jag har alltid tänkt på det när jag kör på de här vägarna, att det skulle kunna gå och göra såhär Need for Speed Carbon racer. Och det har någon tagit sig tiden och gjort nu. Nice alltså. Nej, men jag gillar racet. Jag har en hel del checkpoints kvar, så vi får se vad som kommer sen. Kanske kommer lite mer så coola stunt eller hinder eller carbon-liknande så här dödsgrejer man får akta sig som inte kör ner för. Men det är spelet, jag kommer ihåg. Sen så släppte de ett Need for Speed Carbon Owner City, heter det så, som släpptes till PSP. Alltså det var asnice, alltså jag skojar inte. Det var asnice. Det var värsta såhär story där, när han hade typ såhär någon brorsa eller någonting som dog. Om man var med typ såhär Lucky Sevens eller någonting, såhär crew. Så racer man mot andra crews, man kunde såhär göra massa coola grejer med sin bil och man kunde såhär köra nice race och vara på PSP liksom, så man kunde såhär sitta och spela under lektionen. Nej, jag sa inte det. Man kunde spela efter man gjort sina hemläxor, borstade tänderna, låg där i sin pyjamas det fanns på PSP, det var fett nice, det var riktigt nice. Så att där såg vi riktigt Brandon Carlson. Det var en helikopter som följde efter oss alltså, cool grej. Nej, men det spelet var också riktigt nice alltså. Jag gillar nya Need for Speed också. 2006 och Need for Speed var fett nice. Men man får inte... Jag vet inte ifall det är för att jag är äldre. Och att jag inte såhär... Vi höll på där. Och att jag inte såhär... Den... Alltså jag vet inte, jag vet typ såhär... Jag vet inte, jag har varit där 10, 11. Kan jag varit... Jag tror jag var... 8, 9. Eller var jag typ... Alltså det var på lågstadiet i alla fall. När jag lirade Most Wanted. Alltså den feelingen hade man lirat spelet. Jag vet inte om det var för att jag var i den åldern eller bara för att jag spelade var typ det bästa någonsin. Men alltså när jag lirade i Need for Speed 2016, jag fick inte samma feeling riktigt. Aj, det där sved ju. Bait Paradise gled förbi oss, vi försöker komma ikapp. Hans bil passade ju riktigt bra till det här Need for Speed Carbon Racet alltså. Det är ju såhär skönt såhär Ferrari FF kombi familjebil liksom. Man bara glider fram med sin coola såhär race Aston Martin med såhär liveries och nivån och allting. Passar släppet bättre. Han kör snabbt alltså. Kan vi komma ikapp på dem? Men jag vet inte, jag gillar Need for Speed 16 är fett nice. Alltså, eller bara Need for Speed vad det heter. Men 2016-varianten är fett nice. Det är verkligen asnice. Men jag får inte samma feeling som man lirade Carbon, On the City eller Most Wanted liksom. Jag får se om jag kan köra med en hand där. Det kan jag. Så jag vet verkligen inte vad det är för att det är bara spelat som annorlunda. Inte samma story, inte samma värld. Samma ålder jag är, kanske inte det det beror på. Men de spelen alltså. Jag är taggad, remake på dem alltså. Då snackar vi, man skulle köpa dirra alltså. Han tutar, han langar tutar. Han vet att jag kommer köra förbi dem.
Han vet att det är på väg alltså. Men det här är Need for Speed Carbon alltså. Det här är Carbon, alltså de här vägarna. Det är ju, åh, nej. Alltså det är alltid så här att vinna eller försvinna. Det var det som var så nice, det var så här, tar man riskerna när man kör. Åh, jag tog risken, jag vet inte om det lönar sig. Tre checkpoints kvar, vi är i mållinjen nu. Kan vi, nej det kan vi inte. Jag kör in en traktor istället. Åh, såg ni där? Okej, offroad. Snälla. Nej, jag puttade in honom i mål! Vi hade kunnat glida förbi det annars. Tänk hur snyggt det hade varit. Komma i full fart och man riskar allting och bara ta första platsen. Det var coolt. Han bara, ooh. Nice race. Nej, det var grymt alltså. Det var en kul race, riktigt kul race. Den här blir det nice med så här skön, skön gammal Dodge Viper. Bara glider förbi. Det ser ut som den där Dodge Viper de hade i första racet i Tokyo Drift också alltså. Nej, Need for Speed-spelarna alltså. De var nice alltså. Haha, det slutet. Ja, alltså, det slutet var intens. Det var nära alltså. Det var riktigt nära. Ja, bra grej, ja, bra grej. Man hade sjuk, ja, alltså hur många bilar körde vi in i liksom? Var sjuk. Men vi hann bara snabbt och körde. Jag körde YOLO. Bara såhär fullt. Alltså medvetslös. Det var vi i sista slutet här alltså. Det var riktigt fullt alltså. Medvetslös vi gjorde. Vi kom två dock. Vad när det kom etta. Vi hade lite kamp. Ja, vi hade lite kamp. Alltså, vi hade lite kamp. Det var en kul kamp. 8000 fick vi. Jag ska kolla hur kunde aldrig styra när man flög in i backarna. Det var svårt. Det var lite svårt att styra bilen. Alltså, man hade inte så mycket kontroll. Man bara hoppas att det inte står en bil där. Man kör förbi. Hoppas att man klarar sig. Jag vill kolla hur tight det var alltså. Hur nära kom vi varandra. Det var fett sjukt slut dock. Alltså det var inte många hundradelar. Inte många hundradelar. Alltså gudars. Shit, alla tappade på bets. Alla gick back. Alla gick back. Varenda person i bets gick back. Stackare. Herregud alltså. Det var kul race. Det var kul race. Kunde inte säga Need for Speed Most Carbon. Most Carbon. Det är nice. Flashback. Riktigt nice. Hur så? Ta hand om det så syns vi nästa. GTA. Online.